Ett kort ifrån Rio, ett kort från Brasilien, ett telefonsamtal, en knastelinje, ett flyktigt meddelande hem till familjen. Älskling, jag saknar dig, älskling, jag vill hem. En proper fasad, ett ansikte utåt, karriärskostymen, en man på väg uppåt, en klinisk renyta, första klassbiljett, trappor av marmor och golv av parkett. Saka.